morgon. Hur mår ni? Var bor du? Var bor du? Jag bor i Sundbyberg. Jag bor i Sundbyberg. Hur bor du? Hur bor du? Jag bor i bostadsrätt. Jag bor i bostadsrätt. Hur stor lägenhet har du? Hur stor lägenhet har du? Jag har en toa. Jag har en toa. Vilken våning? Vilken våning? Vilken våning bor du på? Vilken våning bor du på? Jag bor på tredje våningen. Jag bor på tredje våningen. Trivs du där du bor? Trivs du där du bor? Ja då. Jag trivs bra. Ja då. Jag trivs bra. Varför då? Varför då? Ja, det är nära centrum och skolan. Det är nära affärer, pendeltåg, tunnelbana, buss och gym. Ja, det är nära centrum och skolan. Det är nära affärer, pendeltåg, tunnelbana, buss och gym. En gång till. Var bor du? Var bor du? Jag bor i Sundbyberg. Jag bor i Sundbyberg. Hur bor du? Hur bor du? Jag bor i bostadsrätt. Jag bor i bostadsrätt. Hur stor lägenhet har du? Hur stor lägenhet har du? Jag har en toa. Jag har en toa. Vilken våning? Vilken våning? Vilken våning bor du på? Vilken våning bor du på? Jag bor på tredje våningen. Jag bor på tredje våningen. Trivs du där du bor? Trivs du där du bor? Ja. Ja då, jag trivs bra. Varför då? Varför då? Ja, det är nära centrum och skolan. Ja, det är nära centrum och skolan. Det är nära affärer, pendeltåg, tunnelbana, buss och gym. Ja, jaha, så bra. Hej då! Hej då!